2207 står här. Jag ska bara ta bort den nu så att det blir mindre för, för, större plats för oss. Eh, när ni har två termer här och sen ni har också två termer där. Det måste ni göra är att ni multiplicerar den första termen, den här, jag ringer in den, med de två termerna där på andra sidan. Vi ska börja med den. Jag tar rött där. Så har jag alltså 2x multiplicerat med x. Så har vi 2x upp till 2. Och sen 2x multiplicerat med positiv 4 så får vi 8x. Och sen när man är klart med den då måste ni multiplicera den andra termen Inklusiv, tecken till båda igen. Så vi har positiv 3 multiplicerar med x så får vi positiv 3x. Och sen har vi positiv 3, 3 multiplicerar med 4, hoppas jag. Att det är. Jag menar positiv 3, om jag har sagt något annat så det det var fel. Så Positivt 3 gånger 4 är positivt 12. När man är klart med den så förenklar man ännu mer. Vi har inget annat än 2x upp till 2. Så vi behåller den. Skriver bara av den. Sen där i mitten. Däremot kan vi förenkla. 8x plus 3x är 11x. Jag hoppas jag det. 8, okej. Okay. Och sen, det blir ett 12. Vi behöver inget mer. Då är den förenklad. Ska vi ta b nu då. Exakt samma där också. Det måste vara den hela den här. x Multiplicerar med den varenda där. Så. Jag kan använda grön också och så har vi x multiplicerat med 3x så har vi 3x upphöjt till 2 och sen x multiplicerat med negativ 1, ni måste tänka på den så negativ 1x så skriver jag bara x då och sen som jag har sagt innan ni måste multiplicera med hela den här inte bara med 6 jätteviktigt att tänka på den Därför nästa gång när ni har negativ före, samma sak med C och D, så ni är redan vana med den. Så har vi positiv 6 plus 3, jag multiplicerar med 3x så blir det positivt 18x. Sen positiv x multiplicerar med negativ 1 är negativ 6. Så har vi förenkla 3x upphöjt till 2. Vi har negativ x plus 18x, så blir 17 positiv 17x och sen minus 6. Ska vi ta och då. Och det är som sagt, det måste multipliceras den här. Hela den. Men de två termerna där. Så har vi 2 x gånger 2x är 4x okej till 2. Vi skriver jag där. Sen 2x gånger 3 är positiv 6x. Negativ, nu kommer det, den här. Och måste vi multiplicera in till båda också. Men vi har negativ den här gången, så vi har negativ 3 multiplicerat med 2x är negativ 6x. Och sen negativ 3 multiplicerar med positiv 3 negativ 9. Så har vi, de varandra, den här blir noll. Så har vi 4x upphöjt till 2 minus 9. E, den heter konjugata. Ni kommer få lära er mer än så. Sen har vi d. Så har vi 2i. Multiplicerar med 3. Och sen samma sak med negativ i. Här har vi. Kan använda. En annan penna. Så här har vi den här nu då. 2 i multiplicerar med 3. Det är 6 i. 2 i multiplicerar med 3. Och sen 2 i multiplicerar negativ i. Så negativ 2. I upphöjt till 2. Sen vi har negativ. den här igen. Negativ. Det är jätteviktigt att ni måste göra det. Även eh, tecken också. Negativ 1 multiplicerar med 3 så blir det negativ 3. Och sen vi har negativ 1 multiplicerar med negativ y så blir det positiv y. 1y alltså. Nu kan vi, oftast så börjar med, med det med kvadrat, Så negativ 2e of 2. And then negative 6e plus e, the positive e plus 3e. And then negative 3.